Det finns en studie som säger att, som ofta citeras, att vad är folk rädda för? Och på första plats kommer att prata för folk och på andra plats kommer döden. Vilket skulle innebära att när man håller tal på begravning så man är avundsjuk på killen som dog. Vilket såklart faller på sin orimlighet, och det är också en fake-studie som ändå citeras. La nouvelle Citroën, présentée au Salon Automobile le 6 octobre 1955, rencontre un vrai succès. C'est la bousculade. Sur le stand, les commandes explosent. Vous écoutez Patapoden avec Nils Lagergren et Erik Palmkrantz. Alltså är det någonting som är härligare än nybilsdoften så är det gammalbilsdoften. Om det är bra läder. Ja. Exakt. Läder med en liten hint av mögel ibland. Vad ska vi göra? Vi ska prata lite och bara åka runt och ha mysigt. Jag tycker jättemycket om det här. Det händer något med bilen. Den reste sig. Har du sådana där höj- och sänkbara gafflar eller vad det heter? Den har hydraulisk fjädring. Så att den ligger på magen när den vilar. Och sen när man startar den så... Varför då? För att det blir mjukare. Som en svävande kudde. Gud, jag känner att jag vill dejta någon med hydraulisk fjädring. Eller hur? Det är de bästa. Visst är det så? De här är så perfekt avvägda med sin fjädring också så att de kan åka på 3 hjul. Man kan ta bort ett av bakhjulen och ändå köra omkring med. Väldigt speciellt. Ja, det har jag aldrig prövat. Men det sägs. Men det känns ju som du måste ha åkt i en padda förut. Det känns väldigt mycket som din typ av bil. Jag tycker att det känns lite som min typ av bil. Men det har jag nog aldrig gjort. Berätta om nya boken, Bob. Ja. Jag har knappt sett den själv. Ja, där är den. Det är en faktabok. Alltså så här forskningsbaserad faktabok med 25 sidor källhänvisningar. Fantastiskt. Som eventuellt stämmer. Som visar att snällast vinner. Det ska visa att vi har massa felaktiga antaganden om hur vi människor funkar och är styrda av felaktiga myter. Som gör att vi gör liksom lite onödigt trista val ibland. Snällhet känns lite som ett tema för dig, eller? Ja, det här är faktiskt 3:e boken som ordet snäll i titeln. Men de andra har bara haft i titeln för att det när jag pratat om mörkarna så har ju folk pratat om snällhet och då har jag känt, nej, inte än. Jag kommer med en faktabok om snällhet. Vad fan, den här har ju bara snäll i titeln. Och nu äntligen får jag släppa det bok som faktiskt handlar om snällhet. Så ordet snäll har ju ofta varit lite så här, folk har tittat lite snett på det. Nästan synonymt med lite dum. Eller, ja, men jag tänker också, det är väl först vad heter han, Einhorn som han börjar prata om snällhet. Vad är snällhet? Vad är godhet? Ja, som jag ser det är snällheten vilja att göra gott. Det är väl 25-30 år sedan som det blev något annat än just dum, snäll. Liksom. Ja, mesig. Ja, och lite mesig. Så här medgörlig bara, utan att... Ja. Och du skriver någonstans, tror jag, att vara snäll betyder inte att man säger ja till allt. Det är väldigt viktigt. Det är skillnad på snällhet och alltså, kan man vara för snäll, gå med på allt vad andra vill, och då är det ju oftast kanske inte snällhet egentligen, utan man är konflikträdd. Man har en dålig självkänsla. Om jag är bara värdefull när jag gör något för någon annan och så vidare. Men också trevlighet, tänk att det är skillnad på snällhet och trevlighet. Och det är också skillnad på när man tittar på vilka chefer exempelvis som verkligen ställer upp en, för när det gäller så kan det lika gärna vara den där buttra, tråkiga chefen. Så när det väl gäller ställer upp, och den där jättetrevliga chefen är konflikträdd och sviker det liksom. Trevligt är lätt, snällhet kan vara svårt. Man är trevlig för att bli omtyckt, man är snäll för att man vill den andra väl. Väldigt bra definierat. Mycket bra definition. Mycket bra. Tack. Bob. Det är bra. Jag kommer på häromdagen bara, så det står inte i boken. Fan också. Ja, men då kommer det in 2. Du kommer en väldigt tunn 2. En sida. Ja. Men du, den här snällhetsstudien, eller vad ska jag säga, du håller ju på mycket med personlig utveckling också. Det går väl lite hand i handske på något sätt? Ja, det kan det göra. Ja. Men det behöver inte vara så. Nej. Precis, jag har hållit på med det som kallas personlighetsutveckling i hela mitt vuxna liv, och jag tycker det är helt fantastiskt och det har gett mig så mycket. Jag tycker att den världen är min favoritvärld, men det kan också bli ganska självupptaget. Konsten är att ge sig själv.
Och så stannar man där. Så behöver man inte förändra så mycket. Man kan bara läsa en till bok ungefär. På ämnet. Precis, det finns ju också. Man knarkar kurser. Det är så himla lätt att vara härlig på en kurs. Ja. Med andra upplysta människor som kommer hem och är irriterade på att andra är så stängda så att man själv blir det. Eller något. Men hur kom du in på det? Eller det är ju inte ett självklart spår. Personlig utveckling med det. Nej, jag var ju så här jättevänster. Det var ju så det började. Jag skrev dikter för jag ville revolution. Jag struntade väl i dikter. Eller jag kunde inte skriva eller läsa eller någonting. Så att jag ville bara göra revolution. Och då fick jag för mig att det här andliga ingick. Jag hittade en bok om meditation på kommunistiska bokcaféet i Helsingborg. Ja, K-et var kvar. Det var fan i mig kommunism i kaffet. Sådana enorma illdåd. Det var så mycket kommunism. Men där var det en bok om meditation och då började jag läsa den. Och någonstans missförstod jag att det ingick i det revolutionära. Och är det några som är skeptiska mot det där så är det exempelvis alla politiska människor. Verkligen. Eller akademiska. Så att den akademiska vänstern är väl de sista som har satt sig med benen i kors. De har väl motvilligt börjat yoga nu kanske när ingen annan ser. Det är så svårt att göra yoga med så svart polotröja. Eller hur? Det går lite tag men det... Läser du alltid recensioner? Ja, inte nu med. Jag försöker undvika. När jag släpper dikter. För då blir det väldigt elaka recensioner. Om det blir några. Jag har fått för mig att jag är den mest sågade poeten i Sverige. Finns det några poeter tänkte jag säga nästan. De är inte många i alla fall. Ja, det finns poeter. De får ju lite, kanske en jag ska inte säga tynande tillvaro. För jag tror att poesin har någon sorts framtid från nu, verkligen. Men det har ju inte varit kanske blickfånget på väldigt länge. Eller har jag fel, Nisse? Du kan väl lika mycket poesi som jag föreställer mig. Jag har alltid föreställt mig att du är mer bevandrad i det. Jaha. Jag började innan Slam Poetry fanns i Sverige. Men jag var den första som vann och då stod det i tidningen så att jag förknippas ju då med det liksom. Och fick åka till Amerika ett par gånger och tävla för Sverige. En gång kom DN till flygplatsen och gav oss så här landslagströjor. En landslagströja med lite efternamn på ryggen. Berätta om det, hur gick det till? Alltså, man tävlar i Slam Poetry i USA. Då är det ju, talar vi ju liksom Kerouac och Ginsberg och Burroughs-arvet på något sätt. Well, a lot of people have asked me why did I write that book or any book. All the stories I wrote were true. Are you William Burroughs, still a junkie? No. And Rose reincarnated in the ghostly clothes of jazz in the gold horn shadow of the band. Ja, och hela den muntliga traditionen, hela den svarta berättarkonsten som ju också liksom blivit slam poetry och rap och annat liksom. De har en helt annan ingång till det här med att öppna munnen och säga något. Just det. På en nivå som vi inte riktigt håller på med så ofta i Sverige. Men jag har ju talat för folk tusentals gånger. En gång som stack ut var när jag skulle på något sätt vara med och pitcha någon reklamgrej. Och jag blev helt tagen på sängen för jag har aldrig varit med om att människor är så neutrala i ansiktet. Ja, det är jag. Fast att vi körde en sån här MO-grej och bara... Alltså de sitter och gör sig till för att säga ointresserade ut. Ingen kan vara så ointresserad när de här orden sägs. Det var väl deras idé av att vara professionell. Typ oberörd eller något. Och jag bara, vilket jobbigt jobb sådana pitchare har. Ja, och komma in Verkligen. och försöka driva någonting för... Verkligen. Ja, visst är det så. Visst är det så. Annars tänker jag att nästan alla vill väl. När man går upp, för att alla vill ha en bra stund. Alla vill att det ska vara bra för att de vill ha en bra stund på något sätt. Så att alla är någonstans på ens sida. Det är lätt att få för sig att de är emot en, att man måste bevisa att man visst har något att komma med. Ja, såklart. Men det är precis det de önskar från början. Sure hope you like our show. I'm Elwood. My brother Jake. Well, my temperature's rising and my feet on the floor. Men du, ska vi prata poesin då? Diktas det fortfarande? Jag är kluven till poesin. Jag trivs inte i den världen. Nej. Jag har en stor sorg i den världen. Jag började skriva dikter för att också få mitt gäng. Och så var jag med i gänget. Och sen gick det så jävla bra för mig. Och jag blev så här Bob Hansson och ledde försäljningsrekord. Och bara wow. Och då blev jag ensam.
Och upptäckte att väldigt många av de där kollegorna verkar inte gilla mig. Jag fick någonting som jag kallar Thomas Ledin-komplexet. Släck alla lampor som stör. Att typ Thomas Ledin kommer backstage och sätter sig med Sater och tror att han är en i gänget. Och de andra bara, nej, det är inte riktigt samma sak du håller på med. Och så kände jag när jag kom in i ett rum med andra poeter. Och jag är ju gammal hårdrockare där jag säger, ju mer poppis man är, ju mer poppis är man. Men där var det liksom tvärtom, kände jag. Och jag tror att det kanske handlar om klass och därför trivs jag bättre i musikvärlden. För att jag vet någonstans att när Thomas Ledin kommer och sätter sig med Sater så det är helt prestigelöst på alla håll och kanter till skillnad från i poesivärlden. Så därför har jag en viss smärta och haft genom åren som jag kommit över att varför tycker ni inte om mig liksom? Vi är ju poeter liksom. Ja, men ni skriver så här andra slags dikter. Och jag fattar att jag har fått mer uppmärksamhet. Så mycket bättre är jag kanske inte, Men Fed, tror du att det finns en avundsjuka i det också? Jag gillar inte ordet avundsjuka. Jag tror så här att poetvärlden är trist för att folk kämpar och får så lite tillbaks. Då kan jag säga, men det är inte konstigt eftersom du skriver för att imponera på de andra poeterna. Ingen annan begriper något, så att, vad kan du förvänta dig? Men i den världen, en av de alla världar som folk får så lite tillbaks. Och då uppstår en snålhet. Och så fick jag jättemycket. Och då kan jag förstå att människor blir liksom bara, vad fan, det förtjänar man inte. Och han säger också, den där Bob Hansson säger också att den poesi vi skriver är kanske inte så värdefull, tycker han då. Nej, det brukar ju vara lite svårt. Så det är inte alls konstigt att de hade svårt för mig. Men du, jag läste sidspår, men du skriver, sen diktar också om det med här, när du är 9 år och kastar suddgummi. Och så blir du inkallad till din rektor. Ja. Och alla är arga på dig och de tror inte du har någon större framtid. Men sen säger du att det är 2 människor som helt plötsligt ger dig någon sorts hopp, eller de tror på dig. Vad var det för något? Ja, jag har med det i den senaste Snällast vinnerboken också om hur vi kan förändra andra människors liv om vi tror på dem. Och agerar liksom. Och sätter igång. Men jag var ju värsting och problembarn och sämst på allt och småkriminell. Så att berättelsen om mig var typ, det var kört. Och det var också min egen jag är dålig på allt. Utom att på att vara dålig. Jag blev relegerad i 6:an. Och det var liksom en guldmedalj. Ingen hade blivit relegerad. Inte ens de som sen gick med i Hells Angels hade blivit relegerade. Inte ens ännu tuffare storebrödrar hade blivit. Jag blev relegerad. Och jag minns att de vuxna sa det här var ju tråkigt. Och jag kände, nej, äntligen är jag bäst på något. Men sen i högstadiet precis så kom Gösta som var från Småland och hade keps i skolan. Det var innan jag Björklund kom på att man lär sig sämre än man har keps i skolan. I alla fall, jag minns det som att han var den första som istället för att försöka få mig att bli som de andra frågade, vad vill du göra av ditt liv? Vad vill du göra av ditt liv? Liksom. Och det var väntade på ett svar. Vad sa du? Det var en ny lärare ni fick? Ja, det var min klassförståndare på högstadiet. Som på något sätt orkade med mig. Fast att jag var jobbig. Och jag antar att han trodde att han kunde ha betydelse liksom. Jag antar att de andra vuxna slängde ut mig för de kände nog att jag kan inte göra något åt det här. Men han på något sätt fick för sig att det kan jag. Och det kunde han? Det kunde han. Utan han hade jag förmodligen inte suttit i den här bilen. Nej, det är jag har suttit någon annan här. Björn Ranelid, jag vet inte. Kanske det varit bättre. Nu är det så här. Det hade det faktiskt. Nej, Bob, för helvete. Absolut inte.